män som grupp tjänar, att män tjänar mer, att män har mer makt, att män har mer makt i näringslivet. Mm. Det tror du är en slump. Det beror på att kvinnor inte vill eller inte kan. Är det så för att kvinnor undertrycker män, att det sitter fler män i fängsel, att det är fler män som är hemlösa, att fler män använder våld? Ja, det tror jag faktiskt är en del av det kan också vara det skyldes att kvinnor avbryter. I can say what I wanna say, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. If I call you a nigga, ain't nothing to it. Gangsta rap made me